allesammans, välkomna tillbaka till mig. Igår så hade vi middag, idag är alltså lördag. Och vi bjöd in några vänner som vi bjöd på som sagt middag. Vi bjöd på lax och lite skagenröra och jordgubbar och glass typ. Alltså jätteenkelt. Kvällen slutade inte kanske riktigt som planerat, utan jag blev faktiskt ganska ledsen för att jag har en vän som har en tendens att ta upp så här ganska taskiga saker om mig, fast på skoj. Jag tycker inte det är jättekul att så här skämta om, alltså jag älskar att skämta om mig själv, men jag kan tycka att det blir lite för mycket, speciellt när man tar upp saker som man inte, som kan vinklas så himla fel. Nej, men så här, jag blev lite ledsen och typ visade tydligt att jag ville att hon skulle gå hem. Så vi avslutade middagen vid 1 typ. Men det var ju så skönt att få komma i säng tidigt, för att ja, idag vill jag liksom inte slösa bort hela dagen. Så istället nu så ska jag åka och träffa en bekant till mig som heter Alexandra också. Vi ska ses på någon fika i stan. Och så får vi se vad vi gör. Alltså det är liksom inget som är skrivet i sten. Sen så kanske vi åker och badar, för det är jättevarmt, det är typ 37 grader. Och ikväll så tänkte jag bjuda Andreas på en liten makeover, för att jag har hur mycket ansiktsmasker som helst. Jag tänkte gå loco på honom och göra han pretty. Vi att rensa ur porerna, liksom få bort ringarna under ögonen och lite sådär. Så det blir mysigt, så det är typ det ni har att se fram emot idag. Som jag nämnde i en annan vlogg så har jag ju tandfasader, och det är alltså som glas porslins fasader som täcker mina egna tänder. Och det här beror på att jag bröt av ena framtanden, jag hade för små tänder för att laga, och då var det lösningen. Men nu är det så att mina tänder har börjat flyttat, så att de är liksom ojämna. Den här sticker fram mer än mittentänderna, så det ser ut som att mittentänder typ börjar åka bakåt. Och det här beror på att jag gnisslar tänderna på nätterna. Och nu har jag gnisslat så mycket och skitit att ha bettskena, så att de har förflyttats. Så nu så var jag hämtade ut min älskade bettskena till slut ändå. Men då fick jag veta att jag måste ha den här även på dagtid. Så att det inte bara jag ska sova i den, utan jag ska ha den på dagen också. Och jag testade igår och det kändes jättekonstigt. Jag läspar och alltså jag syns inte jättemycket, men alltså det är ju lite omständigt. Och den trycker. Alltså den trycker tillbaka tänderna, så att det känns ju liksom. Så där då sitter fasaderna i, och jag läspar ju lite som ni hör, men men det ska väl gå bra. De syns inte jättemycket, det gör de inte. Ni såg ju när insomnat, så det syns att jag har någonting på tänderna, men jag tror inte att det är någonting som man tänker på så jättemycket. De här fasaderna får jag ta ut när jag äter och dricker, men det blir lite komplicerat, för jag ska ju helst borsta tänderna direkt efter, och det är inte så att jag går runt med tandborste. Så vi får se hur det går nu under lunchen, eller om det typ bara blir så att jag dricker genom sugrör, så slipper jag ta ut den. Gud, det här blir lite som en ofrivillig diet, för jag inte kommer vilja äta, för att jag orkar inte fixa med tänderna. I've been thinking about you all the time, but that's all right. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer. It was cold, said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Så då är jag framme vid Missy French, och nu ska vi dricka och käka lite, så jag måste pilla ut den här bettskenan. Jag tänker att jag gör det nu innan jag går dit, för att man dreglas oerhört mycket. Och den sitter fast, alltså den sitter som berget. Så varje gång jag ska dra ut den här så känns det som att typ hela tandraden ska hänga med. Så jag kollar alltid så här i bettskenan så att det inte sitter fast en tand där. Alla tänder sitter kvar. Halleluja. Så dansar. Hej Alexandra. Hej Alexandra. Snyggt namn du har. Ja, du är med. Kan du bara förklara hur du tänkte med din färg då? Min färg? Att du har helt kolsvart när det är typ 30 grader. Nej, men jag tänkte inte alls, jag tänkte typ som ett skyddande lager mot värmen. Men det var typ att jag litade in mig själv i plastfolie och smälte bort. Men det är fint. Det är söt. Det är söt. Yeah. Det har som spegel som man kan se kameran innan som är sådana, tror jag. Och ser ni vad jag har, en Canon GX7. Jag har också likadant, jag köpte den bara för Instagram. Alltså den är fett bra den här. Den är grym. Jag gillar den. Vi rekommenderar. Alexandra rekommenderar. Alexandra recommended.
Så då är jag tillbaka hemma igen. Jag har hunnit sminka av mig sen jag kom hem och bytt om till en mer så slapp klänning, för jag och Andreas tänkte åka till en park som ligger här i närheten där hundar får bada, för att det är så himla varmt. Och speciellt Sacco svettas, måste sätta sig mycket med sin stora päls. Så vi ska åka dit och låta dem bada lite så de kan svalka av sig. Men varför jag träffade Alexandra, det beror delvis på att det var mysigt såklart, men också för att vi skulle prata om ett eventuellt projekt som vi ska starta. Det vill säga en podd. För att i början av våren så blev jag kontaktad av ett bolag som satsar mycket på poddar. Och då har ju liksom tankarna börjat gå. Så här, ska jag starta podd? Vem ska jag starta med? Och så vidare och så vidare. För att jag är väldigt säker på vad det ska handla om. Och det är liksom problem och roligheter som jag sätter på i min vardag. Med en feministisk ton. Alltså gud, jag kan inte prata med den här skenan. En feministisk ton. För att det är ju liksom det jag brinner för. Så jag måste hitta någon som matchar det. Och jag har pratat med lite olika vänner som vill göra med mig, men jag har bara känt så här: ska jag göra det så måste jag göra med en person som jag tror verkligen kan passa med min dynamik. Så jag har sagt nej till flera, för att, och det är inte liksom så här för att jag inte tycker de är roliga, bra eller sådär, utan för jag vill inte gå in och göra någonting halvhjärtat. Jag har redan gjort det en gång och då slutade med att jag slutade podda och tyckte det var skittråkigt. Och det vill inte jag göra en gång till. Så jag och Alexandra pratade i alla fall. Och det verkar som att vi är inne på samma spår. Men jag är inte 100% säker än. Så jag ska fnula lite. Och det är fortfarande mitt i sommaren. Och jag tänker inte starta någonting nu. Det är liksom första hösten i så fall. Så vi får se hur det blir med det. Ni får gärna kommentera ifall ni ens överhuvudtaget är sugna på en podd. Och om ni lyssnar på poddar. För jag lyssnar själv inte alls på någon podd. Jag har aldrig riktigt fattat grejen. Men vi tycker ju alla om olika. På vägen hem, innan jag drar, så hämtade jag ett paket från FedEx. Eller hämtade gjorde jag inte, de kom hit. Så jag tänkte bara öppna den innan vi kilar iväg till parken. Jag ser att någon är sugen. Alltså det är jag med, det är himla varmt. Men vattnet här i Sverige är ju inte så här jättefräscht. Så jag tror inte att jag kommer bada här. Det känns som att det här har blivit mitt paketöppnarställe, för det här jag har alla knivar. Så, det är från Bodaskins, och Bodaskins, jag har alltid en och samma skinnjacka på mig. Och det är en skinnjacka som jag har köpt från Bodaskins för en herrans massa år sedan. Som är såhär jättefin kvalitet, den är lite dyrare, men jag använder den så pass mycket så att den är skitsliten nu. Så det här kommer ju inte mer än lägligt. Där är ny. Yes! Alltså titta vad fin! Det ser snygg. Skitsnygg. Eller hur? Ska skaffa en sån till dig med. Matcha nu. Asbar, va? Visst var den nice? Damn honey! Jag ser nästan lite tuff ut. Den var, det är faktiskt en av de snyggare skinnjackorna jag någonsin har sett, ska jag säga. Hörde ni? En av de snyggaste skinnjackorna han någonsin har sett. Och Andreas är inte den som bara ger fake komplimanger. Alltså satbläsk, vad nöjd jag är. Tack båda skins. Nu ska vi bara skicka en till Andreas också. Så kommer vi ha couple goals bilder. Men nu ska vi röra oss mot vattnet så hundarna får leka. Det blir mysigt. Okej, förlåt, jag måste bara visa en till grej som jag missade. Som jag blir skitglad över. Titta här. Det står Alexandra på den. Hur gulligt. Alltså jag är så glad, det är så fin. Okej, nu ska jag släppa jackan, nu går vi. Nu befinner vi oss i parken där vi brukar vara för att hundar får... kommer du med? Hej! För här får hundar bada. Men alltså, vad tror ni händer? Chloe blir stucken av en geting som kommer bakom mig nu. Gud. Och Andreas trampar på någonting, så du har en helt blodig häl. Ja. Hur ser den ut nu då? Disgusting. Ja, och Chloe har blivit biten. Så hon ligger här. Hon mår inte så jättebra, stackaren. Men jag googlade snabbt vad man gör. Och får inte de kräkningar eller biten vid halsen eller munnen eller svalget, så ska det vara okej. Så förhoppningsvis så kommer smärtan gå över om några timmar, men... Alltså, lilltjejen. Det här är Sommar i P1 med Bianca Ingrosso.
Allt är kaos. Det är fullt med folk. Hela golvet är smutsigt och klibbigt av alla som gått in med skor och dragit med sig snö och slask. Det liggs i varenda rum. Alltså jag letade precis upp en plats för att kissa och tror inte ni, exakt när jag sätter mig ner och strålen börjar så kommer det en ung kille och joggar precis bredvid mig och kollar rakt upp i skötet. Och liksom inte nog med det, jag har liksom mens och tampong i och jag bara kände så här, fan, och ni vet när man precis har börjat kissa, man kan inte bara kutta strålen. Så jag var ju tvungen att kissa klart och han fattade inte att han skulle kolla bort. Så det var liksom verkligen så här awkward moment, han stirrade rakt upp i hela köttblomman. Fy fan vad skämmigt. Det var ett nördspel. Älskling, vad säger du om du ska pausa spelet? Det går inte att pausa Fortnite. Jo. Nej. Jag kan hjälpa dig. Var trycker jag? Nej. Där. Men jag vill spa på dig. Vill du göra spa på mig? Jag vill lägga ansiktsmask på dig. Ja. Och bleka dina tänder och göra dig fin. Okej. Sudda, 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 sudda bort din fula min. Sudda, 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 sudda bort din fula min. Fula? Oj. Sura? Oj. Chloe är redo för spa i alla fall. Okej, så här. När vi var på Bali så hittade vi massa ansiktsmasker som vi köpte för det var så himla billigt. Och jag tänker så här, vi har inte använt dem än, så jag tycker vi ska göra det då. Så jag har valt en med snigelsläm, det ska tydligen vara skitbra. Här har vi en med cucumber, med aloe vera och en till aloe vera. Men jag har köpt också, jag slår dina för att jag hittar med en tiger, en panda och en pingvin. Är det någonting i den? Nu älskar jag att du kommer se ut som en tiger. Fett nice. Så positivt överraskad. Fan, jag måste lösa alla de här på dig. Den är upp och ner så att vi kanske kan börja med det här. Blunda och njut. Det är skönt. Jag vet inte riktigt. Hur blir det här skönt på oss? Nej, men lite svalkande liksom. Ja, fast det är mest bara ovanligt. Fast alltså, vänta, 3 sekunder. Jag tänkte precis sätta på mig den här. Då läser jag vad som står. Whitening. Du fan klägger ihop sig. Det ser ut som en sån här brottare, wrestling. Hjärta, du är en pingvin. Du får skärpa dig. Nej. Du ser ut som en mustasch. Du är ju lite snyggare än jag blev. Vad säger du som att bleka tänderna med sån där verkar? Medans? Hur fan ska det gå till? Du har ju hår här. Fan. Okej, okay, så här. Ja. Nu kör vi så. Ja. Först ska jag kolla vilken nyans du har. Ja. Oj, du är typ gulast. Alltså jag skulle vilja säga att han är här någonstans. Där kanske. Så. Och nu ska du ha den här i munnen också. Det är en sån här lampa. Va? Hur fan ska du gå till? Det går inte. Är du skön eller? Du kan inte ha båda och. Ja. Nej. Jo. Nej. Du, du måste hålla emot henne. Ja, oh, just det, man ska klippa bort den där. Så. Nu ska jag sitta så där. Gud vad skönt. Nu ska han vara tyst. Hur är det? Nu ska jag ta reda på. Ja, du ska ha den i 20-40 minuter. Du kan gå och spela så länge. 30 minuter. Du kommer bli så fin älskling. Älskling, akta studiolampan. Och du är duktig älskling. Du blir så fin. Har du fått nog näsring? Du har varit duktig ändå. Försiktigt. Fan. Alltså det är kallat. 500 spänn på att det inte har hjälpt ett skit. Men alltså det har det ju typ. Du är ju typ på 2 nu. Nej. Jo, kolla själv. Alltså jävligt vita och jävligt mig. Inte den här. Sådär ja hörni. Då har dagen kommit till sitt slut. Finally. Jävla tigermask och vitt blekningssätt. Du blev jättefin älskling, jag ser jättestor skillnad. Du är en helt ny människa. Tack. Ja. Vi vill bara säga godnatt och tacka för att ni tittade idag. Känns kul att vara tillbaka med vloggandet. Så vi hörs snart igen på söndag. Sov gott. Natti natti.